Vänstern blir alltså inget problem. Det är de gröna som överraskar när Persson behöver bägge partiernas stöd för att bilda regering efter valet. Miljöpartiets språkrör hotar plötsligt att gå över till det borgerliga blocket. Vi får väl fortsätta att diskutera med mittenpartierna istället, eftersom Socialdemokraterna överhuvudtaget inte vill diskutera eller förhandla med oss. Så det får vi ju acceptera att det är på det sättet. Jag är upprörd därför att, och det är en omskrivning då för vad jag känner. Jag skulle kunna uttrycka mig starkare. Jag är ärligt förbannad därför att vi vet ju att väldigt många människor när de väl sa att de inte skulle fälla oss blev kamrat, eller Mulle, 4%. Och vi har folk som ringer till oss, folk som är tvärilskna som säger att vi känner oss grundlurade. Det blir några turbulenta dagar till Centern säger nej till Miljöpartiet. De andra mittenpartierna kan bara beklaga att de inte fick möjlighet att bilda regering. Vi har kommit väldigt långt. Det har varit överraskande positiva samtal. Detta hade kunnat bli något mycket bra. Vi måste ju se till att vi tar oss fram till regeringstaburetterna. Och här var vi på väg. Centern tyckte att det var liksom lite tufft att gå in och ta ansvar för att regera. Det är en total röra. Jag tycker att det är djupt ovärdigt. Och jag har varit på gränsen flera gånger att säga till vårt folk att vi struntar i det här. Utan för vår del är det meningslöst att fortsätta samarbetet med Miljöpartiet. Därför att de är stöddiga, de är otrevliga, de smäller i dörrar och de ljuger om oss. Säger att vi är arroganta, säger att vi inte är förberedda, säger att vi inte ger dem papper, inte ger dem bud och allt sånt. Så att det är en oerhörd irritation just nu.